Hej, jag heter Asma. Jag är 11 år och bor i Libanon. Jag har en stora syster och en storebror, Rima och Mustafa. Och en lillebror som heter Abdullah. Han busar mest hela tiden. Min mamma heter Fettem och min pappa Mohammed. Egentligen kommer min familj och jag ifrån Syrien. Men vi var tvungna att fly därifrån när kriget kom till vår stad. I Syrien bodde vi i Araka. Det var en mycket vacker stad med många fina trädgårdar och vackra byggnader. Jag gillar husen i Syrien. På dagen gick jag i skolan. Jag tyckte verkligen om min skola. Vi städade alltid vårt klassrum så att det var rent och fint och jag hade många kompisar där. Mitt favoritämne var matte. Jag gillar att räkna och lösa ekvationer. Vi hade det bra i Syrien, men sen kom soldaterna och började kriga. Vi stannade i 10 dagar och det var bomber överallt. Mina föräldrar förstod att vi var tvungna att fly om vi inte skulle dö. Så vi flydde ut på landet. Där fanns det ingen el eller rinnande vatten. Och jag blev sjuk av det vatten vi hämtade från floden. Vi stannade där i 15 dagar innan vi lämnade Syrien och tog oss över bergen till Libanon. Nu bor vi i ett stort flyktingläger. I Libanon finns det jättemånga flyktingar från Syrien. Det har kommit mer än 1 miljon. Hälften av alla flyktingar är barn. Och flera har förlorat sin mamma eller pappa i krig. Här är det inte krig. Men livet i lägret är ändå svårt. Vårt tält är gjort av presenningar och gamla kartonger. På sommaren blir det jättevarmt och på vintern jättekallt. Förra vintern fick vi över 1 meter snö och flera tält rasade ihop. Vi var tvungna att skotta bort snö från taket flera gånger. När vi kom till Libanon så fick vi hjälp från olika organisationer. Vi fick rent vatten, flera varma filtar och en värmekamin som vi kunde elda i. Det gjorde att det blev lite varmare i tältet på vintern. Några dagar i veckan brukar jag gå i skolan. Jag är väldigt glad för att jag får gå dit. Alla syriska barn har inte möjlighet att göra det. Livet här i lägret blir ganska långtråkigt. Det finns inte så mycket att titta på. Och jag saknar mitt rum och alla mina leksaker hemma i Syrien. När vi flydde så kunde jag inte ta med mig någonting. Och jag vet inte om några av mina saker finns kvar där hemma. Jag vet inte ens om mitt rum finns kvar. En dag hoppas jag att jag ska få åka tillbaka till Syrien. När kriget är slut och det är fred. För mig är fred att vi alla känner oss trygga och säkra. Tack för att ni lyssnade på min berättelse. Hej då Sverige!